Vad fint, sa du. 300 på en gång idag. Ja, fantastiskt. Fantastiskt möte det här i solsinnet. Är det vår dag idag? Det är vår dag idag. Ja, 300 på en gång, ja, det är fantastiskt. Ja. Så, är de med? Har vi? Det är fint det här. Sitter fint då? Ja, sitter med Karlsson, ja. Du kan nästan bada idag, kan du inte det? Du kan bada idag, bada lite. Ja, nästan. Oj, ja, men jämför med den andra tia som har varit så kunde den. Ja. Du vill signa vågen, kan du säga. Jag var bara i denna här nu då, påsen. Ja, vad har han där? Nej, Karli, inte ta påsen. Det är också levigt. Nej, men fan, maten hennes, det går inte. Ja, det går inte. Spis av maten här, det går inte. Nej, ja, spis av maten. Vad ska vi säga? Här fanns det. Visst är det så mer godis där. Det går inte, så. Sådana hade vi bara. Jag tror att någon tycker om det. Så här nu. Oj, oj. Du får begynna med sån hundepensionat. Hundepensionat, ja. Vi skulle ha en kaffe. Ja, populär. Hundepensionat, ja. Jag blir med mat idag, något du finns. Ja, det är fint. Okej, okay, thank you very much, thank you.